trafikerna då. Börjar utsaga direkt. Veronica som har följt bra under dagen vågar inte riktigt stoppa in näsan. Men nu är vi på en andra plats då. Vi jagar Mattias och Ivar som har samlat in 7 poäng. Nu får de faktiskt en liten lucka ner till Robert Runesson. Runesson som har två raka i segrar då. Börjar att ta upp jakten. Han är klart att ta sig på en fjärde plats. Passerar då klart Andreasson. Andreasson som tog en i segrar i andra omgången. Bara ner ett stopp. Thank you.